hold of my family. I was young, old, and a boy. Company is just old. If I tell you what's the world, at least you should run and scare. Laying low, sinking out. Oh, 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 oh. And I'd rather be the one looking for the place. Only they will know. Som blöter fast den är kall. Och så
kan med bara oss, de som dessa står för. Och så gör att inga lärdar träffar, när inga unga längre finns är allting slut. Vad är det då för mening om att stå ut? Och visst har det blivit kaos i tidens slum, men så länge det finns unga lärdar så finns det. Oh.